The question is, what's Montserrat? It's a monastery in the mountains, quite a tourist spot. But there's something else. I think it used to be a Gnostic refuge, hundreds of years ago. Bravo, my friends. Medovsky? No, Langham. No, it's Genan, isn't it? Very good, Miss Collard. So, what happened to the real Langham? He went for a long swim in the Seine. Now, I was expecting to have to rip this place apart and retrace my grandfather's steps, but I do believe you have saved me quite a lot of work. The tabula is at Montserrat. Who would have thought it? The old man will be coming with me. No, please, take me instead. He doesn't know anything. And you do? I think not. But he is old. Eva, hold your peace, child. You can't do this. Oh, but I can. I will. Man is weak, servile, controlled. He must be freed, freed from all constraints, free to fulfill his desires. And you plan to raise the devil to achieve that? Not the devil. Lucifer. Now, if you don't mind, we have a long journey ahead of us. Come on. They can rot in there. We have to get out of here now. I assume that lunatic is as dangerous as he looks. I'm afraid so, Eva. I think he's killed before. You know, Nico, we were chasing Medovsky, but all along, we were really up against Ganon's grandson. Hej hej och välkomna till Singleplayersöndag med Softis. Jag fixade det där med kartan så började de babbla här, så jag var tvungen att starta inspelningen mitt i babblet där, så det var därför jag var lite tyst i början. Look, daylight. Nu vet jag inte riktigt vad som kommer att hända om vi ska rädda farbrorn här. It's a false door, Nico. So that's why Mackenzie's father tried to escape through here. He didn't have time to open the false door. Men kan vi öppna den då? Skulle ju kunna varit ytterväggen också, men kom in. Jaha, vad tryckar på för någonting? Great work, George. Det fanns ju ingen. Come on, Eva. Let's go. Oj. We need to rescue your father and stop Langham before he gets the tabula. Eva, I think you better stay here. Are you kidding? You'll need me, especially if there's a fight. Eva, it'll be very dangerous. Kan hon slåss? Signora, you do not understand. It is my duty. Okay. We'd better check up on Ramon first. Ramon. Sure. Then we will go and kick some ass. Nice, hoppas vi får slåss. Ja, det varit lite kul. Flera timmar senare. Montserrat was way up in the mountains, a major tourist destination. But we went there as tourists. We had an old man to rescue and an ancient tablet to find. And standing in our way was a cold-blooded killer. Why would the tabula be hidden up here of all places? For hundreds of years, the mountain has been kind of a sanctuary. There's an old Benedictine monastery up the hill. Well, I guess that's where we need to start looking. Fight! Wow, it's empty. Where is everyone? This place is normally full of tourists. I don't like the look of this one bit. At least it's not monks with guns. Nej, andra gubbar med vapen istället. Time to bring out the dumb tourist. It's a role you were born to play, George. Yes, då ska vi gissa på att vi ska prata med dem där. Kan titta på lampan först. Nice lamppost. Jaha, okej. Looking at that fence, I'd guess they had dog issues around here. Kissa på den. Nej, då är det ner igen. It was a magnificent building. Ja. I wondered if the tabula fint. was really hidden up there.
Vad mer vi kan titta på här kanske? Nej. Bänken då? A bench with a view. Ah! I guess normally tourists would be fighting over that seat. Nu går vi och pratar om de där. Nu ska jag spela dum turist här och se, men jag tror inte jag kommer in för det, men kanske får reda på någonting. Howdy, fella. Howdy! Sorry, pal. Monastery's closed. Till further notice. Oh, gee, well, ain't that just my luck? Yeah, ain't it? And my two pretty sisters here are so looking forward to seeing the monastery. Låter som en stilstatare. Sure seems that way. And the monastery's definitely up there, huh? It is, but it'll still be there tomorrow. Oh, we fly back to Austin tonight. Well, isn't that a shame? Låter det som. So why's Kanske the place inte. closed? VIP visitors. Nej, skotte. Wow, that's exciting. Which VIPs? A foreign prince. The Prince of where? Ja, måste det då. Yeah, that's the one. Wow! Okej. So we can't let normal folk in. Oh, of course not. No, not if the Prince of where is there. Okej. Oh, We're moving away tröga. from the monastery. Yes, but with those goons in the way, we have to find a different approach. Different approach. Kan vi inte bara hoppa fallskärm ner där? Hoppa fallskärm ner för berget och rätt på Maybe there's some other way klostret. around, via the cable car station? Or at least someone in the can tell us what's going on. Väldigt utzoomad vy The här. building looked very new. It must have been modernized recently. Ja, verkligen. Det tror jag också. Det är precis Glass canopies sparkled in the sun. min tanke. Would have been a pain to clean those. Nej, men då knoppar vi in här då. Kanske få åka linbana. Det skulle jag inte göra på riktigt. Herregud, det måste ju vara livsfarligt. Jag har sett den där filmen när de fastnar där uppe och ramlar ner och bryter benen och varje upp dem. I think it's Lagon. Åh, shit, det är såna där med. Lock everything off. Lock the whole place down, understand? The tabula's got to be up in the monastery, I'm sure of it. Come on. Yes, boss. Åh, coolingar. Close all the routes up to the monastery. And know then they get on make my the crap. old man talk. Yes, boss. This time, don't be so gentle with him. Nej. Kan inte den där flickan som you är hear där that? bakom komma och They spöa den haven't där? found it yet, but Senor Marquez must be in a bad way. Vi är in här nu, eller vad är tanken? Listen, I have to follow those bastardos. Be able to Bastardos! slip through on my own. Sure. We'll see if we can find another way up. You think she'll be okay? Ja, det tror jag. Eva can handle herself. Jaha, kan vi gå in här nu eller? Såg inte ut som att de låste i alla fall. It was locked. Yep. There was a keypad, but I didn't know the code. Nej, kan vi... Nej, vad ska hon göra nu då? Vart tar du vägen? Where do you think we should go? Står på andra sidan huset och viskar. I think we might get some answers inside the cable car station. But the door's locked. Then we'd better find a way to unlock it. Har jag något i mitt inbänd som vi kan använda? Nej. Kan vi spraya det här på kanske? Se vart de har tryckt på knapparna. That would... Nej. Annars har jag väl ingenting, nej. Nej. Kan vi... Ja, vad trycker där igen då? Vad händer då? It was locked. Ja. Okej. Kan jag klättra på den där kanske? Jag har lite garn. Kan jag göra någon liten permobil eller någonting och hasa mig in med? Här kanske vi kan titta och se. Jaha, det blänkte. A thick cable suspended the cable cars over the canyon. Vi tittar i den. Please. Snälla. My God! Nico! Ja! What is Nico! it? This telescope! It's free! Det är gratis! Vad sa du? Move the telescope. Grasp any point.
In the black area drag. Ja, är det... aha. It was the other station for the cable cars. Ah, jag tittar neråt, okej. It was the other... Ja. Hur... Oh, det sitter någon där. There were a couple of people stuck in the cable car. They looked kind of familiar. Then I realized it was my old friends Dwayne and Pearl Henderson. Inte hon som jobbar i Hendersons had an blomaffären. uncanny way of showing up wherever I went. Ja, det är därför det var hon som höll på med spegeln. The cable and wheel mechanism looked sturdy enough, but the thought of riding in that tiny cable car made my stomach flutter. Min med. Nej, kunde jag inte. Och längre däråt. Ingenting där. Titta runt här ordentligt. There was a small chapel perched on the... Oj. There was a small chapel perched on the edge of the cliff. Vad liten. Litet fönstret då. Och titta i. En väg därifrån i alla fall och bort till den andra stationen. Men jag ser ingen väg. Någon annan väg dit förutom den här. Jag ser ingen annan väg dit heller. Nej, hur kommer jag ut härifrån nu då? Men... Hallå? They didn't know. Kan jag... Så här? I signaled them back. I wasn't sure they'd seen it. Pearl was mouthing something and gesturing. Pearl seemed to be writing something on the window. Hjälp! Och så någonting. It said, help. Aha! Stuck. 0797. Door code 0797. I wondered how Pearl came to know that. Ja, det undrar jag med. Jobbar hon där eller? I idly wondered whether there was more to find by looking at the scenery. Det finns inget, men jag har ju tittat på allting. Kan jag bara få gå till dörren? Finns ingen bakknapp, den brukar vara här. Wait. Ja, det är ett ansikte. That rock looks familiar. Nico, take a look at this and tell me what you see. You're right. That rock looks like a head. Någon speciell eller? I've seen that äntligen. shape before. Take a look at this. Prata fort, det är dags för The paus. face in the Ouroboros. It's exactly the same shape as that rock. That can't be a coincidence. And you know what? Langham's got the forged picture. The one without the face. So the rock won't have meant anything to him. Nico, I don't think the tabula's up at the monastery. I think it's down there somewhere, around that rock. Vi ser, har du pratat klart nu? Ja, det har han, tror jag. Ja, då tar vi en liten paus. Så vi är snart tillbaka. Ja, då var vi tillbaka med lite nytt färskt rykande kaffe. Då gissar jag på att vi kanske inte behöver... Ja, tjej, jag vill ju gå in här. Come on, Nico. Pearl's giving me the code to the door. What? Pearl? Who? How? Trust me, Nico. I've got friends in low-hanging places. Alltså åker ner där och sen kanske knalla bort till det där lilla klostret eller vad det var. Och sen kanske hitta någonting där vid huvudet i berget. Looks like everything has been shut down. Jaha. Men vad är det som pratar? En lunchlåda! Kan jag få den? Oj! A metal lunchbox. Someone sure wanted to keep their cheese safe. Hey, is anybody there? Whoa! Did you hear that? Vart pratar det ifrån? We're stuck in here. Help! Buh. How about that, Nico? A talking lunchbox. Huh. What will they think of next? I better take it with me. Trög.
Fick jag den? Ja, den var en lunchlåda. Men då lär jag ha pratat någonstans ifrån. The cable cars were scheduled to run all day. All day, every day. Finns det någon av- och på-knapp kanske? Kan vi gå in där? There was no lock, övervakningskamera. but the door wouldn't open. Go away! Jaha. Hello? George? There's someone in there. Are you all right in there? Just go away! Nej, jag vill in där. Wait, please. We mean you no harm. Please, come out. I'm staying right here until I know it's safe. Nej, men det är säkert. Wait. Nej, men... I'm staying... Ja, här kanske vi kan dra på den här. Där! Få igång den här mackaturen. Var det fint här? Fina The färger. control panel looked complicated. It wasn't powered up. And the smell of burnt electrical components hung ominously in the air. Den lukten känner jag igen. Tyvärr. Händer det någonting? The cogs turned, but the rest of the mechanism didn't seem to be engaging. Då kanske jag måste göra någonting här borta. Här var massa... The control panel... en lucka här. wasn't... Shh, tyst. Här ska vi gå in och titta. Det måste vara där. Det är någon kabel som har blivit bränd. Det här är jag expertning på. The console circuitry looked pretty complex and dangerous. Nej då, det är lugnt. Här! Men jag såg ju. Tror jag. The console... Det var en säkring här som är av. Nej, men varför kan du bara tittar du ut för? Titta inte ut. The circuitry looked pretty complex and dangerous. Nej, jag får inte vara... Ja, men... Jag såg ju felet. Det var ju en säkring som var trasig. Vojne. Jag fick inte göra någonting där inne. The control panel looked complicated. Ja. It wasn't powered up. Nej. Och jag vet ju varför. Och jag vill ju bara... dra på den. Vad är det här då? The wheels were part of the cable car mechanism. The cables were suspended in a huge contraption that ran the cable cars up and down. And then... ja, nej, vi provar det där igen då. Jag förstår inte varför jag inte får... göra någonting där inne. Här kameran är ju lite intressant. Wait, please, we mean you no harm. Då säger han samma sak. Please, come out. I'm staying... Ja. Kameran kan vi inte göra någonting med. Jag tror jag får kolla på en sån här. Just det. Vi hade ju den här lådan. A talking lunchbox. Locked. With no key, I was gonna have to find a way to break into it. Har inte jag en kofot? Det hade jag inte, nej. Haha, äntligen fick jag nytta av det där gamet. Jag provar på varenda dörr och lås och The lock allting. was too well made to be picked. Fasen. Kan vi trycka in en tändsticka i den? Aha! Lägger den här i och mosar den med kugghjulen. Vilken smart idé. Jajamän! Här. Nu drar vi den här spaken här. Och där i ligger en säkring som jag kan stoppa in där kanske. Nej, det är det säkert inte. Men det är kanske är en telefon så jag kan ringa till dem där nere. Eftersom de pratar i den. Ja, men nu går ju hon dit och snokar. Jag vill ju titta först. That's quite a mess you've made there, George. Ja, det var meningen. Det är lugnt. You know what they say about making omelets, Nico? You can't make them without strawberry jam? Nej, jo. Men inte utan att knäcka några ägg. Så, nu vill jag öppna. Det är som julafton. Så jag gillar ju inte julafton, men i alla fall. Just as I thought, it's a two-way radio. Aha, vad fan är det i lunchlådan för?
Dwayne, this is George. George Stobart. Holy cow, George, just the fella I need. How you doing, buddy? I'm good, Dwayne. And don't you worry, I'll have you out of there in a minute. You reckon you can get the cable car running again? No, the console isn't working properly. I've got no idea why not. Det har jag. George, this is Pearl. Get Kat to help you. She knows everything about that place. Cat? Det är hon som är här inne. Is she the girl in the closet? Has she locked herself in? Oh dear. Let me talk to her, darling. Nice. Och så la han på. Kan jag sätta den typ där? Där då. Se om hon vill prata. Kanske hon inte vill. Hon kanske är lite ledsen. Kan ju vara Cat? lite ledsen. I found you a friendly voice. How do you know my name? Kat, dear, it's me, Pearl. Pearl? How did you get here? That's not possible. Listen, darling, it really is me. But I'm talking on the radio. George here is a very decent guy, and you should open the door. I'm not going to fall for that. Prove it's you. Mhm. All right. Remember we discovered we both love musicals? Yeah? And my favourite one is? How does it go now? Help me out. I am the very model of a modern major general. Vad fint. Of information, vegetable, animal and mineral. I know the kings of England and I quote the fights historical. From Marathon to Waterloo in order categorical. Åh, vad vackert. I'm very good in integral and differential calculus. Ja, det I know räcker the nu. scientific names of beings and homunculus. In short, it matters vegetable, animal and mineral. I am the very model of a modern major general. Vad fint, hörni. Gå ut nu. All right, only Pearl would know that, and I trust her. Who are you? I'm George, and this is Nico. How did you end up in a closet? There were Måste some väl guys inse. with guns. They took over the whole station. I hid in here. We're trying to avoid them too. I was quite surprised, you know. They never mentioned guns at the job interview. Really? We need to use the cable car. Can you operate it? Yeah, if the console was working, but they sabotaged it. Ja, And there's no way to vet. get it started? Jo. There might be. Let me see. Behöver reservdelar? Kan jag få gå in där och See that titta? burned out fuse down there? Ja, jag sa ju att det var en breddsäkring! Herregud! In Lyssna the på back mig. by the prongs? Yeah. The idiots stuck a spanner in there and blew the fuse. They wanted to make sure no one could use the cable cars. Connect those two prongs somehow, and the console should restart. Det går ju att vika ihop de här två ändarna eller lägga en How on earth are we spik gonna där reach eller en that? kabel I eller don't någonting know. där. But don't stick your arm in there. You'll get fried. Nej. Jag kan det här. Låt ju pappa Björn fixa det. Rör ingenting där nu, är du snäll. Vad har jag i lådan? Den här till exempel? Wire would be a good way to shortcut the prongs. I needed a closer look. Så. I needed... There was no way I... Nej, du når inte. Men om jag kan peta med den här då? The paperclip would do the trick connecting the two prongs. Jajamän. But I didn't want to just throw it in there. I might miss. Men kan du inte bara sträcka på dig? Vad är det här? Front. It was the only area that was safe for me to touch. Anywhere else would have given me one hell of a shock. Nej, inte om man vet vad man gör. I needed to avoid... Gizmos. I needed... The console looked complicated. I needed to avoid... Ja, du kunde alltså inte göra någonting där. Vi måste ha någonting att peta med. Kan jag gå in här och titta om det finns någonting där inne jag kan använda mig av? Jag verkar inte ha någonting i inventoriet. Nothing of interest in there. Nej, men vad trevligt. No one was manning the counter. Nej. Anybody? Nej, den där är jag ju tittat på. The cable... Har inte hon någonting då?
vad som helst. Hi, it's Cat, isn't it? Yeah, Cat D. Catty. And you run the station? No, this is just a summer job. Ja, men det här är ju inte så intressant. Ja, det So där kanske. what's down there? There's a little chapel called Santa Cova. Kapell. Did those guys go down there too? Nah, I think they settled for closing down the cable cars. Det där andra var inte så intressant. Men fanns det ingenting här inne jag kunde lasso med? Typ lasso. Front. Ja, verkligen ingenting. Kan jag peta med den här? Nope. I need... Om jag typ sätter dit den där. Nej. I only had a few matches using... Kan jag peta med en tändsticka? Eller, oj. That was... Slut. Sluta, menar jag. Well, that didn't work. Nej. The thought of Trevor armed with a paperclip intrigued me. But I had no way to attach it to him. Vadå, seriöst? Är det så jag ska göra? Ska jag sätta det där gemet på kackerlackan? Om jag sprayar lite på den. Not a snowball's chance. Inte en snöbollschans, nej. Men det finns ju ingenting här. Har du Any någonting? ideas on how to reach those prongs in the console? Oh, if only we had some rubber gloves. I should have asked Annette for hers. Well, you can't take everything, George. Ja, jag kan försöka. Har du gummihandskar? Kan vi hitta gummihandskar? Men alltså, det måste ju finnas här. Jag kan inte gå härifrån, väl? Jag vill inte titta på det där. Prata om det. Jag vill inte prata om det. Nej. Det finns ingen The box illusion was mangled beyond repair. Jaha. With Langham and his thugs out there, it was far too dangerous to be walking about. Besides, I was convinced that we could make the cable cars work from in here. Ja, men du är så fjantig. Du behöver ju gummihandskar. Nej, nu tittar jag här. Ja, men det vet jag. Ja, det är så långt jag har förstått. Det var kackerlackan man skulle ha. Ja, hur får jag dit den där? Paperclip. Dip the paperclip in the jam. Vadå är det? Är det sylt här? Ja, det var det. Det såg inte jag. Jag trodde... Well, I've done stranger things in my life. Sylt och radio i lunchlådan. Now all sticky. Det var som fashion. Stackars lilla kackerlacka. Vad hette han? Manfred. Trevor var det. Vilka Manfred ifrån? Nu ska vi se om man kan hjälpa oss här då. Lilla Trevor. Trevor could help. But I couldn't just throw him in there. Nej! I set him down at the edge where it was safe. Jaha, okej. Good boy, Trevor. Duktig pojke. Kom igen nu då, gå hit. Kan vi kasta in kakan här? Ja, det kunde jag! Nice. Go, Trevor, go! Ja, han klarar sig. Poor Trevor looked like he needed therapy. But the console was working. Så gick han hem till lådan igen. Jag tar den igen, det kan vara bra. Hotwire. Ottamali. The console, it's working. Cool. I can send you down there if you want. Nej, Just tack. bring the cable car up here. Pearl and Dwayne are going to be mighty relieved. Eller jo, förresten, vi måste ju ner där. Oh, they must have been going down in the other cable car. Come on, Nico. There's no time to lose. Ja, då åker vi då. As we got closer to the face in the rock, I knew for sure that we were on the right track. It was definitely the same as the face in the painting. Där. But with one difference. The symbol of the tabula was missing from the rock formation. Pannan. Det kommer jag ihåg. Vad fult de gick där. Well, here we are.
Här är vi. But no way to reach the face. Nej, jag tror inte du behöver nå ansiktet. Tror jag inte. Jag antar att vi ska in här och runt och in i berg Let's have a och look grejer. around. There must be a way up. Så där, då var avsnittet slut för den här gången. Gillar ni det så får ni gärna tumma upp och skriva en kommentar om vad ni tyckte och ifall ni vill ge några tips eller något sånt. Ja, vi ses imorgon. Hej hej!